körde jag fel nu? Men driver du? Nej, han ska in, han ska in. Eller? Det måste vara här väl, eller? Ja, vad fan. I alla fall, idag så tror jag att jag ska bygga en marsvinsbur. Vi får se om jag hittar det materialet jag har tänkt mig, annars så blir det ingen video av detta. Men jag har en tanke, så jag ska in på Byggmax nu och kolla på pallkragar. Om det är det. Vi får väl se helt enkelt, jag återkommer. Alltså det är sån här jag vill köpa, en pallkrage. Och sån här överdel. Frågan är om de säljer det. Det gick inte riktigt som jag hade tänkt. Jag hittade lastpallar. Nej, vad säger jag, pallkragar. Men de kostade 150 stycket. Och jag hade velat lasta på ändå typ 5 stycken. Så det hade blivit lite för dyrt för min plånbok. Det har gått några veckor nu, fortfarande ingen pallkrage. Men Dennis pappa hade på jobbet, så han ska ta med till mig, så jag får gratis. Så det är ju skitbra. Så jag tänkte åka och köpa lite målarfärg och kika på saker på Panduro. För jag hade 2 stycken rabattkoder på Panduro på 25%. Men de har jag hemma hos mig och jag har inte min nyckel med mig, för jag glömde den i Dennis bil. Och han har reservnyckeln, så ja. Nej, men jag ska i alla fall kika på ute vid hallarna, typ Biltema och sånt, efter svart målarfärg, guldig målarfärg, plexiglas. Ja, det är väl det jag ska kolla på, tror jag. Vaxduk ska jag kolla på också. Ja, jag tror det är det. Nu har jag varit på Panduro och köpt en gullig sprayfärg. Tyvärr så gick det inte med rabattkupongen då, allt efterregistrerade eller någonting. Men jag fick ändå 20% på den för att jag blev medlem. Så den gick på egentligen 99 kronor, men jag fick den då för 79. Så det blev ett kap. Jag hade dock velat ha målarfärg istället, för jag tror det blir enklare att använda. Men de burkarna var typ så här små. Så kostade 40 kronor och jag hade behövt liksom typ asmånga sådana små burkar. Så det var, vi får hoppas på att detta funkar helt enkelt. Så nu tänkte jag dra till en målaraffär. Flugger typ heter den eller något. Jag ska ligga 4 minuter härifrån, så nu måste jag kolla på kartan, annars kommer jag aldrig hitta. Alltså nu blir jag lite orolig. Jag var inne på den här affären, jag köpte en burk. Kostade typ 240, tror det skulle vara mycket billigare. Och så alltså, sa jag att träet får gärna lysa igenom, men det ska ändå bli svart liksom. Så visade hon en prov så här på det, som såg jättebra ut. Och nu har jag fått det, men det ser typ brunt ut. Det ska inte bli brunt. Alltså jag vet inte om hon missförstår mig. Men hon visade ju alltså en så här provbit på ett trä som var svart. Fast ändå lös igenom lite. Och det är det jag ville ha. Jag vet inte om jag fick det. Vågar man öppna den? Kan man inte göra väl. Okej. Den ser mörkblå ut. Den var inte brun i alla fall. Men nu fick jag färg på mig. Okej. Papper? Nej, det har jag inte. Kan man ta kvittot man fick? Vet inte. Plexiglas väntar vi med. Det var jäkligt dyrt. Så jag tänker att vi får hem och måla och så får vi jobba lite, så får jag jobba lite på designen innan jag fortsätter med resterande. Ja. Nu får du ta en och en ju. Så får du pilla upp dem så här ju. Så. Ja. Nu ska jag ta tången. Nu har vi dem här och vi måste börja med att ta bort massa typ häftstift i dem. För de är ju liksom pallkragarna är använd hasten tidigare. Sen ska vi torka av dem lite med sån. Och idag ska vi börja med att spraya här i guldfärg. Alla kanter. Så vi har 2 stora och en liten.
kör. Vad har vi då? Vill du berätta vad vi har gjort? Nej. Nej. Så nu. Vad har vi gjort nu, älskling? Ja. Högt som man hör dig. Då får jag väl säga då. Vi har lackat klart nu det guldiga på buren. På järnet eller det. Så imorgon ska vi fortsätta och måla svart på trät. Nu är det dagen efter. Jag har slutat jobba och Dennis slutar om en halvtimme ungefär. Så när han kommer hem ska vi fortsätta att måla på buren. Och jag hoppas att vi kan måla klart alla pallkragar. Så vi kan torka under natten och så vi kan fortsätta snart igen. Blir det bra? Ja, det blir det väl. Wow, så fint! Nu får vi måla hela kvällen. Det kommer bli... Jag känner att jag borde ta mer än ett lager här. För det ser ju väldigt halvdant ut. Men jag orkar ju inte. Alltså jag vill ju få det klart så fort som möjligt. Här ser det bra ut. Jag vet inte. Okej, nu har jag målat de här kanterna i onödan. För vi ska sätta en plåt där istället. Men detta är liksom botten på buren. Så vi satt hjul där. Eller Dennis pappa gjort det. Så man kan rulla buren också. Så det är skitbra för det blir ganska tungt. Så då får jag väl börja måla på pallkragarna istället. Nu har jag målat klart den andra stora pallkragen och jag märker stor skillnad nu för att den andra färgen har typ redan torkat och den är svart. Men när den är blöt färgen så ser den typ mörkblå ut. Som ni ser, den där ser typ mörkblå ut. Men den ser mycket mer svart ut. Så jag tror det kommer bli riktigt nice. Så nu har jag en kvar att göra. Allting har torkat nu. Men jag vet inte om man ska göra ett lager till för att det ser lite typ halvdant ut. Men jag vill ju bara bli klar liksom. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Nu ska vi köpa vaxduk. Jag lät att stå där med den. Åh jävlar, kolla. Det är jätterör. Jag tror inte det var så farligt. Jag slog henne innan hon flyttade om. Nej, jag skojar. Ska jag också veta vad jag gör nu bara? Ja, gör det. Bra jobbat. Nej, men vad säger du? Ska vi ha två? Nu har vi köpt vaxduk och vi köpte även hårfärg till Emily. Alltså varför gör vi alltid sånt här skit? Så vad ska du ha på dig då? Jag har försökt jättelänge nu att få bort det här plastet från plexiglasskivan. Men det är asjobbigt. Men buren är klar i alla fall, förutom att vi måste få med den här plexiglasskivan.
Alltså vi är äntligen klara, typ. Vi måste bara fästa fast plexiglasskivan. Och vi fick verkligen inte bort det plastet. Alltså både jag, Dennis mamma och Dennis höll på skitlänge, men det gick fan inte. Så det får se ut så här. Man ser i alla fall igenom lite, det är det viktigaste. Så nu ska vi ta den här bilen och köra hem till mig med den. Så ska vi se hur maskinen reagerar. En liten bit under bara. Ja, vänta lite. Okej, vi har äntligen fått in buren. Det var en jävla massa tröjl. Man har en massa saker där. Så här får det bli. Det är lite trångt, men det gör inget. Så nu ska jag fixa i den. Och sen måste Dennis borra i plexiskivan där. Det gör inget. Det gör inget. Den är jättestor. Ja, skitbra. Den kommer aldrig ta plats. Alla grejer i buren. Jag hoppas verkligen att de kommer upp för den här trappan. För där uppe har jag liksom så här matdelen. Och här nere är typ sov- och lekdelen. Kommer de inte upp för trappan så får jag flytta ner det där. Och så får vi bygga den lite mindre brant. Vi försöker göra den så inte brant som möjligt. Sen satte vi Emily. Gud, jag kallade det Emily nyss. Ja, tack. Vi satte sån här vajr eller vad det fan det heter. Så man kan lyfta på den lite så man kan sätta filten under. Så jag tänkte vi testa att lägga in dem nu. Vad gör ni för något? Ja, vad gör ni för något? Det ser verkligen jätteäckligt ut i den här buren nu. Men jag har väntat med att städa tills jag byggde klart den, tänkte jag. Hallå? Titta hit. Vad gör ni för något? Okej, vi sätter ner dem där uppe först. Så ska vi se om de lyckas ta sig ner. Så. Nu tänker de bara, varför ska vi ha sån här liten bur? Men sen ska ni se, sen går man ner. Det vet jag inte om ni kommer våga. Om de klarar det. Ja, hon gjorde glädjeskört, fast jättelite. Oj, vad är det för något? Är det en trappa ner? Nej, ni ska inte käka. Ska jag ta ner en alla? Nej, låt dem vara lite. Jag vet inte om trappan till vatten. Oj, så gott med lite vatten. Det var inte riktigt så jag tänkte att du skulle stå, men... Jaja. Ja, Affe, ska jag bygga en sån här till dig? Vill du ha en sån bur? Affe, ska du ha en sån bur? Åh, en sån bur ska du ha. Hon är intresserad av det. Hon är nyfiken. Ja. Jag tänkte, slicka hon på den? Det är ju inte bra. Jag är rädd att hon trillar för att den är för brant. Nej, nej. Eller att hon snubblar på de där jävla sakerna. Det lär hon sig. Hon blir lite läskigt. Eller ska du gå ner? Ja, nu så. Det är bra att fortsätta. Nej, du ska inte... Alltså, gnager de på det så är det ju jättedåligt. Det är jävligt trick ifall de trillar ner. Mm. Hon var obysig. Jag gick nästan ner. Vad kom, ska jag visa dig vägen?
Jag tänker att vi kan locka ner dem med detta som Dennis mamma skickar med mig hem. Det är basilika och persilja. För det luktar ju så starkt så då kanske de liksom följer den doften, tänker jag. Så gott. Du får tända. Oh my god, vilket åbäke. Var det inte fin då? Jo. Kan ni käka lite brysselkål? Mm. Det är morgon nu. Jag kan glädjeligen, heter det så? Glädjeligen. Ja. Säga att marsvinen kommer upp från rampen. Men jag funderar på att sätta någonting på kanterna för att de typ... Ja, de går typ inte alltid ner hela vägen utan de hoppar sista biten. Så det är kanske bra att sätta lite ramp eller så här kant. Gud, jag är alldeles för trött för detta och sov 3 timmar i natt. Men nu är ni glada i alla fall. Och fått en stor bur. Mm. Jag håller på att redigera video nu. Eller jag redigerar klart den egentligen. Men jag tänkte bara säga det att... tack för att ni har kollat. Gud, det här är ju mitt första, eller första riktiga avslut. Jag avslutar alla mina videos. Men när jag kollade igenom den så tänkte jag på... att jag hade tänkt göra detta projektet helt själv. Och det hade jag aldrig klarat. Alltså Dennis pappa har hjälpt mig skitmycket med buren. Och Dennis också och Dennis mamma. Så utan dem hade jag ju aldrig klarat det här. Så jag är jättetacksam för att de kunde hjälpa mig så mycket. För att resultatet blev liksom skitbra tycker jag. Jättenöjd med den i alla fall. Så tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni gillade den.